Ja, kan du säga mormor? Mormor. Oj. Oj. Hoppsan. Hoppsan. Oj. Hoppsan. Oj. Är det perfekt eller? Kan det inte bli bättre? Oj. Oj. Oh, oh. Oj. En gång till då. Oj. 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 Så söt så. Men då är du kasar ner om jag sätter den, eller så kan du se lite så här. På den lilla gumman. Den är så söt och ska bajsa nu.